Havet. Jag har inte tal på hur mycket människor som jobbar där ute. Jag har jobbat där. Kollegor från andra kulturer och med teknologi som utvecklas så snabbt och grönt. Som barn har jag levat vid havet och drömmer bort att jag flög över havet. Idag har jag prövat att flyga över havet. Att man står i fronten och ser delfiner hoppa över bågen är smått. Mycket människor drömmer sig bort över havet. Det är normalt. Havet är ju naturligt smått.